morgon på er och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det fredag, klockan är cirkus 9.00 på morgonen och jag har just stigit upp. Så jag är fruktansvärt trött. Men jag vaknade faktiskt 7:30. Så jag har varit vaken en och en halv timme redan, men jag har legat och dragit mig i sängen för jag orkar inte stiga upp för att det är fortfarande världens tråkigaste väder ute. Den här dimman, den hänger sig kvar. Så himla tråkigt väder. Oj! Åh. Jag tror att jag inte riktigt har hunnit vakna till. Jag har inte tagit på mig linserna heller. Och jag har såna här mångubbar i ögonen. Blä! Så jag ser ingenting. Det är bra. Och jag har inte borstat tänderna. Och jag måste tvätta mitt ansikte. Äta frukost. Oj! Oh. Min hud har fått ett sjukt jävla breakout för jag har haft mens i veckan. Och det har fortfarande inte blivit bra eller gått till sig. Min hud är ju aldrig bra egentligen, men den blir betydligt värre när jag ska ha mens. Då vet ni det, sjukt onödigt vetande. Gud, jag är seg nu på morgonen, jag måste verkligen försöka vakna till. Men jag tänkte att... Ni får hänga med idag. Jag vet inte om jag kommer att bara vlogga idag. Eller om jag kommer att vlogga hela helgen. Men vi ser väl hur det blir. Klockan 12 idag ska jag i alla fall äta lunch med pappa på stan. Och sen ska jag göra en jätterolig grej. Jag är så himla taggad. Men jag berättar mer om det sen. Men jag är supertaggad på den här dagen. Åh, jag är lite nervös. Det har varit ju bra. Kanske inte den snyggaste inslagningen jag någonsin har gjort, men det klarar sig i alla fall möblerna förhoppningsvis under vintern. Nu har jag sminkat mig lite grann så jag känner mig lite fräschare. Men alltså, är det någon fler än jag som typ glömmer bort vad man gör och säger när man är trött på morgonen? Eller trött på kvällen eller trött på dagen. Men när jag är trött, jag blir som en zombie. Det är så här, jag säger grejer och gör grejer, men sen bara, vad hände just? Det är som att man får en blackout och bara, va? Vad gjorde jag nu? Jag vet inte om ni ser det. Jag tänkte bara visa lite snabbt mitt smink. För att jag sa och ni förmodligen såg, så min hy är... Alltså den är fan värre än vanligt nu. Jag har ju köpt ny hudvårds... vad heter det? Ny hudvård. Det visade jag ju också för någon video sen när jag var sjuk där. Stod och smärde in mig med The Ordinary. Och jag tycker att det har blivit bättre. Men det är fortfarande i den här övergångsfasen. Plus att jag har haft mens. Så att min hud nu är bajs. Plus att det är skitväder ute. Det är kallt. Det är fuktigt. De här värmeväxlingarna mellan varmt och kallt. Man går in och ut. Och inte en bra årstid. Eller en tid för övrigt för min... ansikte, eller min hud. Jag kan inte säga det ordet, hud. Det blir hud. Men i alla fall, jag har typ ingen bas på mig. Jag har gjort så lite color correct på alla röda prickar och lite mineralpuder. Och sen har jag lite ögonskugga, eyeliner, mascara och måla ögonbryna. För det känns inte bra när man har så pass dålig hy att bara täppa igen och kladda på. Även fast det är det enda jag vill göra, att täcka allting och känna mig fin. För det är också jävligt tråkigt att jag känner mig inte fin. Och jag känner mig inte vacker när jag inte har smink på mig. Och det är fruktansvärt tråkigt. Och jag önskar att jag kunde verkligen göra det och bara embrace mitt ansikte utan smink och känna mig fin och vacker ändå. Men tyvärr, jag gör inte det. Jag får jobba på det. Vars var jag? Fan, jag glömde bort mig. Åh, nej! Och eftersom att det är torrt ute och huden blir torr, det känns kakigt, det känns äckligt ofräscht. Så därför har jag bara lagt på lite grann, bara för att kunna känna mig lite finare nu när jag ska ut bland folk.
Dit vill jag komma. Och det jag ska göra ute bland folk idag är att jag ska, men dels äta lunch med pappa. Och jag ska pierca öronen idag. Åh gud vad kul! Jag är så himla taggad. För att, ja men i onsdags när jag vloggade, då var jag ute och gjorde massa ärenden och slängde bort skräp och grejer. Så var jag inne dels på Hairstyle. För att jag har ett presentkort där som jag fick förra julen i julklapp. Som jag inte har förbrukat. Jag strök ju av på listan att jag hade varit och köpt nära hårkrämen. Men det har varit kvar pengar på det där kortet. Och när jag var in där då snackade jag lite med hon som gör piercingar. Och jag bokade en tid. Idag är klockan 2 ska jag pierca 1 eller 2 hål i öronen. Så här ser mitt högra öra ut nu. Här har jag inget hår. Men 1, 2, 3, 4 hål i det här örat har jag. Och i mitt vänstra har jag 5. Jag har ingenting här nere för att jag har haft örhängen förra helgen. Och jag har inte orkat byta tillbaka till små. Så det ska bli så himla spännande att få göra lite nya piercingar. Det är så sjukt länge sedan. Jag känner mig lite som back in the days när man gjorde hål själv och grejer. Jag har gjort några hål på mig själv. Inte att rekommendera. Det gör ont och det läker fruktansvärt dåligt. Dock vet jag inte vad jag ska göra. Jag har frågat kompisar, jag har frågat på Instagram och jag har fått jättefina, bra och roliga idéer. Men det är samtidigt så här. Jag vet inte. Så hon som kommer att göra det kanske får bestämma. Får rådfråga henne, bara, vad tycker du blir snyggt, vad tycker du blir bäst? Så får det nog bli. Alltså den här parfymen, den må vara liten, men alltså det är min favorit just nu. Jag fick ju den här parfymen i onsdags när jag var och handlade lite grejer på Rituals. Och den luktar så himla gott. Jag har aldrig haft en parfym från Rituals förut. Jag har haft de här sprayerna, vad heter det? Body Mist. Och de har jag älskat jättemycket. Jag har både den rosa och den röda i spray. Och så har jag det i hudkräm. Nu har jag även den här lilla i parfym, men jag måste nog köpa en större variant för att den här luktar så sjukt gott. Helt klart en ny favorit. Den luktar så magiskt. Nu är jag redo att fara på stan, äta lunch med pappa och ta hål i öronen. Gud, jag är så himla taggad, men jag är lite nervös. Det är länge sedan jag tog hål i öronen. Jag är rädd att det ska göra ont. Alltså, vilken kärring jag är. Men jag har inga tvivel på att det kommer att gå åt helvete. Jag känner mig jättesäker dit jag ska gå. Hon som ska göra det verkar genuint trevlig, bra, glad och allt sånt där. Så jag är helt lugn över det, men jag är bara nervös över att sticka nål genom örat. Det känns spännande. Sjukt taggad är jag. Får dock inte glömma presentkortet. Så jag är en jävla chicken, hörni. Fy fan vad ont det gjorde att ta hål i örat. Jag hade inte räknat med det. Eller, oj. Jag hade räknat med att det skulle göra ont, absolut. Men inte att det skulle göra så där jävla ont. Fy fan. Alltså direkt jag rör huvudet, speciellt nu när jag var ute utan mössa. Så kallvinden på öronen, alltså fy fan, det ilar någon som gud förbannat. Aj, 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 aj. Men det var värt det. Och vi ska få se hur det blev. Jag är såklart jättenöjd, men det gör så fruktansvärt ont i öronen just nu. Den är ny. Gick ganska bra faktiskt. Det sved till lite, men Det vart bra. Och det andra örat kommer här. Aj, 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 aj. Ser ni den här? Den här gjorde riktigt jävla ont alltså. Fy fan. Hallå. Hallå. Vad gör du? Jag filmar. Okej. Slutar du nu?
Vill du se mina nya örhängen? Ja just det, jag får se. Kom då. Snyggt. Ser du? Där uppe ja. Ja, och så bra. På andra örat har jag ett. Är det en förtöjning eller? Det är inte en förtöjning. Nej. Det är en stav. Snyggt. Rätt igenom. Snyggt. Mm. Är du nöjd? Jag är mycket nöjd men jag har jätteont. Ja. Nej, fan heller. Ge det. Jag har bara dumma mig. Ja. Jag tror jag gör det. Jag vet inte, han pappa frågade om jag ska komma dit. Vad har du gjort idag då, förutom öronen? Äter lunch med pappa. Var det det? Mm. Vad sa du till det? Mm, stadskällan. Kunde du köra oss sen då? Mm. Då syns det lite, nej. Nej, det syns inte. Alltså jag vet inte hur jag tänkte nu när jag satte ett hål i vardera öra. För jag kommer ju inte att kunna sova. Jag kommer att sova på rygg. Och jag hatar att sova på rygg. Jag vill sova på sidan eller på magen. Och ja. När jag var där. Då var typ såhär, ja men vi planerade ett. Och så sa jag att ja, men den här var det första och främsta jag ville göra. Hon bara, ja vi kör på den. Jag ska bara förbereda. Och så tänkte jag bara, men alltså. Jag hade ändå pengar över på det här presentkortet. Det är lika bra att köpa upp det eller vad man ska säga. Så jag bara, men kan du inte göra två? Hon bara, ja, vad vill du göra? Och så tyckte hon här. Så jag bara, kör. Så nu efterhand bara, jag kommer inte kunna sova. Men jag är supernöjd. Riktigt, riktigt nöjd. Jag har alltid velat ha lite mer hål i öronen. Jag tycker att det är himla snyggt med mycket piercingar i öronen. Så att jag är supernöjd. Det kommer nog bli en jävlig period här framöver. Kommande veckorna när det här ska läka. Och att det kommer göra så jävla ont. För att jag är ju en jävla kärring. När det kommer till smärta. Jag klarar inte av smärta. Och då tycker jag verkligen att tatuera sig. Det är ju fan en bagatell. Jämfört med att pierca öronen. För att det är så mycket brosk och skit som ska igenom. Och så knakar den. När man bara tryckte igenom det här. Lite obehagligt. Men jag är jättenöjd. Här kan vi stänga. Så himla nöjd. Later that same evening. Oh, gud vad trött jag blev. Jag lägger här i soffan. Sen jag kommer hem och tittar på tv. Jag skulle bara vilja krypa ner under täcket i sängen och sova. Så fruktansvärt trött. Och det är korsvart ute. Det känns som det är mitt i natten. Men klockan är bara 5. Jag kan inte gå och lägga mig än. Jag ska i alla fall ta och skjutsa Jimmy iväg på firmafest. Och sen ska jag hem till mamma och pappa och äta middag och ha myskväll hemma hos dem. Men jag tar väl med mig kameran så får ni hänga med lite grann. Det lär nog inte bli så himla mycket. Men om så är fallet så fortsätter vi imorgon. Vi ser väl. Oj! Jag ska ta och klä på mig. Nu ska jag gå på ICA och handla en dricka och lite mys. Till ikväll. Farfar dog i USA. Nu är far far away. Du vet varför Mendes inte orkar raka sig? Nej. Hans razor är för tung. Nej, men vad fan? Early the next morning. God morgon. Jag har sovit så himla dåligt i natt. Jag har sovit, men jag har sovit oroligt. Jag tror att det är så här undermedvetet att man tänker att man ska sova på öronen. Jag sov med en sån här nackkudde. Flygplansnackkudde. Så jag kunde lägga örat mitt i hålet. Men det har ändå varit oroligt. Så jag känner mig helt klubbad typ. Jag känner mig typ bakfull för att jag inte har sovit så himla bra. Och så och gav jag på fest igår. Så han kom ju hem mycket senare. Nej, vad säger jag? Han kom ju hem när jag hade hunnit somna. Typ i 2. Jag somnade kanske 12 eller någonting. För jag hade tänkt fara och hämta honom. Men jag kan inte hålla mig vaken. Jag var så himla slut. Så jag somnade. Men det har varit en
väldigt orolig natt. Jag har vaknat typ en gång, två gånger i timmen eller någonting. Det är inte en bra sömn. Fy fan. Men nu har jag tagit en dusch på morgon. Känns jättebra. Känner mig lite piggare faktiskt. Jag har fått tvätta bort alla blodskorpor runt örat. Fy fan, det har varit som små, alltså skorpor, i alla fall på det här örat. Fulla baksidan, det har väl blött i natt eller någonting. Men det har en torkad klump här bak. Fy fan, så äckligt. Hur ska jag rengöra? Hon som tog hålen, hon rekommenderade att jag ska sätta med alzollösning och inte bara tvål och vatten eller typ sårsprit eller någonting. Hon bara, köp alzollösning. Inget annat. Så jag, okej. Då gör jag det. Jag tar lite på en tops här, oj. Nu ringer mamma. Hallå? Hej. Ja. Ja. Ja, jag gör det. Okej. Okej. Det är så himla ömt. Aj, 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 aj. Alltså jag klagar hela tiden. Jag får ju fan skylla mig själv att jag var och tagit hål i öra, va? Men det är så typiskt mig att klaga när det gör ont. Och så är det självförvållat. Visst är det bra? Det är den här jag pratade om. Sån här nackkudde där man flygplan. Jättebra, för den här är mjuk. Eller ja, den har ju stadga men den är ganska mjuk ändå. Gud, jag har slem i halsen. Vad har hänt? Den var jättebra idé. Nu ska jag visa hur jag gör. Då lägger man bara huvudet. Så. Så sover man. Då är ju hålet här för örat, så att då ligger man inte tryck på örat. Skitbra idé. Fy fan vad jag är smart. Så det har underlättat faktiskt. Men det är väl värst nu första dagarna, då gör det ont. Det får man bara leva med helt enkelt. Oj, så just. Nu ska jag ta och sminka mig lite grann, för att det var mamma som ringde. Och vi ska fara på Solbacken på en liten stund och typ, jag vet inte, gå på affärer. Hon skulle köpa nya skor och jag skulle vilja köpa en ny matta. Men jag vet inte, vi får väl se. Det är alltid kul att bara gå och kolla i affärer. Så det ska vi göra idag. Ja, mamma. Solen verkar verkligen ha övergett oss totalt. Det tror jag är typ andra veckan i rad. Det är skitväder. Inte så himla kul då. Nu ska jag få hämta mamma, sen ska vi få på Solbacken och shoppa. Woohoo! It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on. From this Christmas on. Gud, se ut i håret. Slurvig. Vi har haft en jättemysig dag idag, jag och mamma. Trots det tråkiga vädret. Men det är ju perfekt väder att gå på affärer och kika runt och shoppa och sådär. Vi hade supermysigt. Vi åt lunch på Wayne's, som ni såg. Varsin bakpotatis. Jag tycker att det är så himla gott. Att jag skulle kunna bara äta potatisen. Potatisen är så jävla god, men det blir godare med det klägget till. Men potatis och sås. Det är typ det enda man behöver, då har man en jävligt bra maträtt. Men lite shopping vart det i alla fall. Jag hittade inte mattan som jag har sett ut på Rusta som jag vill ha i köket. Vi har en matta där just nu, men den är old and nasty. Väldigt nasty, så att jag skulle vilja ha en ny där. Men den jag har kikat på, jag var in flera gånger och tittat på den, men den är alltid slut. Så då frågade jag personalen och då sa hon att den skulle komma typ om 2 veckor. Så jag får fara tillbaka dit och
se om den finns då och köpa den då. Så ingen matta idag, men jag tänkte att jag visar lite annat smått och gott som jag har fyndat idag. Det är så himla oroligt att sitta på golvet och kameran så högt upp. Här är han ju så långt ner. Hur ska jag göra det här? Ta en filt. Aj, gam kroppen hörni. Vad ska jag börja visa? Ska jag börja med Rusta eftersom vi redan pratade om mattan där. Köpte typ ingenting på Rusta. Jag brukar vara expert på att köpa grejer på Rusta. Mycket så här, men tvål och nödvändigheter, typ sminkpads och tamponger och massa sådana grejer. Plus typ så här inredningsgrejer, för jag tycker att Rusta är, det är en bra butik. De har bra grejer till bra pris. Men idag har det inte så mycket. Skittråkiga grejer var det faktiskt. Det var en tandkräm, sminkpads och julklappspapper. En medlem på Rusta är, eller var i alla fall idag, 5 kronor styck. Medlemspris. Hur bra är inte det? Nu köpte jag en bara. För jag har en hemma redan, men jag ska ju köpa fler. För att det här, oj, det här är alltid bra att ha. Det tar ju slut fort som fan här. Det var från Rusta. Gud, vilken bra shopping. Nej. Skittråkigt. En nässpray från Ica var tydligen i påsen också. Det har jag köpt idag. Plus all mat som ni såg jag packa upp. Det här är väl lite TMI, men jag har köpt trosor. Och jag måste fan tipsa er om de här trosorna alltså. Det må vara världens fulaste trosor, de här ser gigantiska ut, men... Och det är de, det är det som är grejen. De här trosorna, de är från Kappahl. Jag har även här något svart med någon spets. Och så ett par rosa. Och jag har flera par av de här sedan tidigare också. Det här är världens skönaste trosa. Det är 3 för 2 på Kappahl. Och de må inte vara de snyggaste trosorna som finns, men absolut... En av de skönaste. Alltså det här är de enda trosorna jag vill ha på mig. De är så himla mjuka, vanliga bomulls med mjuka sömmar och sitter skönt på kroppen. Luftiga trosor. Tips, tips! Nya vinterpjucks från skopunkten. Jag och morsan köpte varsitt par nya skor. Inte likadana. Det kan vi också lätt göra, att vi köper exakt likadana grejer. Men inte den här gången. Men vanliga boots är det väl typ. Jag tyckte de var lite coola. Eller snygga, eller vad man ska säga. Vanliga basic, och så är de är vadderade med så här teddy filt typ inuti. Så himla varma, så himla sköna. För jag har inga snygga vinterskor. jag går inte sneakers om jag ska på stan eller på fest eller ut allmänt en vardag. Då har jag sneakers på mig, hur jävla kallt blir inte det då? Det är inte att rekommendera. Och mina andra vinterskor, men det är typ såna här, vad heter de då? Powerskor. Det är såna här vinterstövlar som går upp till knäna, typ skoterskor. Alltså det är inte himla bra. Så att nu, det här är typ mitt första snygga vinterskopar. Jag har aldrig ägt ett par. För jag har alltid varit tjurig att gå runt i sneakers. Så att, vuxen poäng till mig. En snygg vinterdoja. Check! Och sen var vi in på Blomsterslottet, alltså min favoritbutik den här årstiden. Den är alltid rolig att gå in på, de har så himla mycket fina grejer. Men nu har de ju tagit fram Tomtelandet. Åh fy fan, så mysigt! Gud, så trevligt det var att få se det. Dock har jag varit där en gång tidigare redan i år med Jimmy. Men vi var in typ 5 minuter, för han bara, nej, det luktar dåligt här. För att det luktar ju som det gör på blomster. Affärer. Det luktar ju blomster, blommor och sånt där, och det faller väl inte alla i smaken. Det luktar ju ganska speciellt, men nu fick jag och mamma gå där i lugn och ro och titta på Tomtelandet, och det var så fint. Så himla mysigt, och jag köpte 2 grejer därifrån. Jag skulle kunna köpa upp hela butiken där egentligen, men man får ju hejda sig, för allt där är så himla fint. Man vill ha allt. Men åh gud, vilken tråkig grej. Men jag köpte, åh nej, en plastgrankvist. För jag har några sådana små, åh gud, här hängde det plast. Jag har sådana här små glasflaskor som jag brukar ställa typ på toan eller på bord eller ja, sådär, lite varstans. Med blommor i. Och jag gillar att ha barr, jag brukar ha riktigt barr, eller granris i de här, men det håller sig inte länge, det tar inte bara någon dag och så bara barren faller av. Så att den här kommer aldrig att dö, den här kommer för evigt stå sig stark. Ja. En plastkvist. Och så köpte jag en liten, den var ganska stor, en trästjärna i matt
mörkgrå. Den ser... Ja, men den kom fram ganska bra färg på kameran där ändå. Alltså jag tyckte den här var så himla fin. Bara ställa i fönstret. Den går även hänga, för den hängde i någon gjutetråd här eller någonting. Rep. Så himla tjusig. Enkel, stilren. I like it a lot. Så den har jag tänkt ställa i köksfönstret. Och jag är så taggad på att börja julpynta. Jag vill göra det nu. Jag hade gärna velat göra det för en månad sedan. Men jag har som en standard att... Eller uppvuxen med det. Mamma fyller i slutet av november. Sista helgen i november. Och vi har alltid i alla år typ julbakat, gjort godis, julpynta och allt sånt där den helgen. Det blir ju lite före, vad heter, första advent. Vilket kanske är tradition att julpynta. Men vi brukar göra det kring sista helgen i november. Och egentligen tycker jag att man får julpynta när fan man vill. Och ja, det var det jag hade köpt idag. Plus maten där då. Lite shopping. Alltid kul att sprätta pengar. Jag är nöjd. Mycket nöjd faktiskt. Alltså vad kan man göra åt att det är så himla mörkt här inne? För jag skulle vilja ha någonting mer ljuskälla. Någon mer ljuskälla i hörnet där. För det, alltså nu ser det ändå ganska ljust ut här. Jag kan ju släcka det. Det ser ändå ganska ljust ut här inne nu, för jag har någon sån här mörkersensor på kameran. Men det är skitmörkt här inne. Så ge mig gärna tips på vad man kan göra för att få det ljusare här inne. Vi rymmer ju ingen lampa i hörnet där. Men någonting mer. För att nu är det ju fortfarande inte jättemörkt ute. Men när det är korsvart ute, då är det korsvart här inne. Trots att vi har lampa på. För vi har två lampor i fönstret. Och den där lilla skitgrejen där. Så gärna tips på vad man kan göra för att få det ljusare här inne. Tack på förhand. Åh, var är filten? Och kuddarna. Nu jävlar ska jag mysa. Jag känner mig lite spak. Trött. Ah, jävlar. Glöm bort mig hela jävla tiden. Alltså ni ska bara veta hur många stött i öronen. Det är hela tiden att man ska håret bak i öronen. Eller att man bara råkar pilla där. Fy fan vad det gör. Klagovloggen nummer ett. Men jag är så trött. Jag tror att jag ska vila lite. Oj, klockan är typ 2:20. Snart kommer Jimmy hem. Då ska vi se en massa serier som vi inte har sett klart. Eller serieavsnitt som vi inte har sett klart. Jag tror det är säkert 3-4 stycken. Så att vi har att göra idag. Åh gud, jag fastnade med blicken. Var så tv-dosan? Där. Netflix! Netflix! Sån här kudden. Perfekt. Aj. Förstår ni så bra det här är? Det är ganska skönt också. Bra stöd och så. Stadig kudde. Bra dubbelhaka här. Bra vinkel. Väldigt bra. Väldigt sexigt. Nu har jag hittat film. Jag ska se The Late Bloomer. Det handlar om en man i 30-årsåldern som är oskuld. Jag tror att det kan vara typ som American Pie. Jävligt kul. Hörrni, jag tänkte ta och säga hej då nu. Dagen är ju inte slut än. Klockan är väl typ vid 4-tiden. Men Jimmy kommer hem snart, ska vi äta middag. Och så ska vi se alla de här serierna som vi ska se. Alla serieavsnitt som vi har missat. Och så blir det bara myskväll ikväll. Och imorgon är det ju farsta. Och då ska vi uppvakta både min pappa och Jimmys pappa. Och då känner jag att jag vill inte filma någonting. Men ni får hänga med tills den här dagen är slut. Men jag säger hej då nu. Hoppas det går bra. Tack så jättemycket för att ni har hängt med den här helgen. Jag hoppas att ni tyckte att det har varit en bra video. Ni får jättegärna ge en tumme upp om ni gillar den. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Men framförallt, ha det så himla bra nu. Så ses vi i nästa video. Hej då!